Nynäshamns nummer 70, Emil Marysjev, utvisas 2+10 för check from behind. Thank you.
fulltaligt. Thank you.
Nydesans nummer 67 av Andreas Karlsson utvisas 2 minuter för goaltender interference. Tid 16:28. Thank you.
kommer röst nummer 6, Alexander Kjellqvist, utvisas 2 minuter för abus. Nydeshals nummer 95, Max Schumann, utvisas 2 minuter crosschecking. Thank you.
Nynäshamns nummer 71, Stanislav Ogynski, utvisas 2 minuter för hattning. Tid 4-4. Thank you.
Hammarös nummer 17, Rickard Karlsson, utvisas 2 minuter för hakning. Tid 12.43. Thank you.
Dominierende Oberstuhl an Bodilonien nachstehen. Thank you.
Alltså fortfarande oavgjord mellan Hammarö och Nynäshamn och detta innebär... Och det är Hammarö som vinner med 2-1. Gratulerar. Total skottstatistik kan man kunna veta i matchen blir 16 Hammarö och 35 Nynäshamn. Vi ber Hammarö-laget stanna på isen för prisutdelning.